som ni ser här. Piazza Maggiore. Hjärtat av Bologna. Ja, det här är första gången vi spelar Champions League. Så att det är kul att få det förtroendet också. Man plockar in mig till en sån viktig säsong. Här bor älgen. Per me cosa preferisci? Vad gillar du bäst? Perfekt. Hur var det att vinna Europa League? Ja, det var en sjuk känsla. Nu lämnar vi alltså för träningsdag och Champions League. Och det är den ryggsäcken. Ja, exakt. Det är den ryggsäcken. Det är inte så mycket. Det räcker. Och när man är där på anläggningen så är man där liksom för att göra sitt jobb. Hur är det med Jon Dahl Tomasson? Han har ändå varit en stor spelare så han vet ju ändå hur det är i ett omklädningsrum. Nej, jag kan stå att du kommer inte fram. Så han fick mig lite att känna på det riktiga Europa, eller man säger, och att växa upp lite som människa och fotbollsspelare. Emil Holm, ska vi börja med ålder och längd och vikt? 24 bast, 1,92 och 88-89 kilo. Om jag är rätt underrättad så begär jag kontrollmätning på 1,92 så... Ja, då blir det nog 1,91. Du börjar med att ljuga här alltså. Passet säger 1,92 så att det är nog... Okej. Jag sa till polismyndigheten att säga 1,92. För det var precis på gränsen. Men överlägset kortast i familjen och då vill du sträva uppåt? Ja, det är ju så. Man känner sig kort hemma. Brorsan 2 meter och pappa 2 meter. Så... Är det något annat som du slirar på sanningen i? Nej, jag ska inte säga. Bara det där lilla med längden. Landslagsvecka igen. Och äntligen spel igen. För den där rätt så långa göteborgaren kom med igen. Men Emil Holm har haft en krokig väg att ta sig tillbaka den här hösten. Ge mig en siffra på fotbollslivet just nu. Mellan 1 och 10. 1 och 10 skulle jag säga en 6. Då finns det mycket kvar. För det finns mer att gå på. Ja, så jag går. Är du bekväm i den Trafiken? italienska trafiken? Ja, jag har nog faktiskt, om man säger, italianiserat mig i trafiken. Gester? Kanske inte så mycket gester, men... Det finns så här, mer att ge där också. Ja. Ja, det finns mer för Emil Holm. Han som plötsligt och överraskande bytte IFK Göteborg mot danska Sönderjyske för knappt 4 år sedan. Och som nu är inne på sin 3:e klubb i Serie A på bara 2 år. Han som flyttade från en Europa League-titel med Atalanta till ett Champions League-äventyr med Bologna var det tänkt. Men där har det hittills istället blivit mest först rehab och sen bänk. Det handlar nu om att hitta den raka vägen och att sätta fötterna rätt. Jag åkte på 2 riktiga skitskador om man säger så. Halka 2 gånger. Om man kan göra det, gjorde jag. Har ändå kommit på ställen jag tycker ändå där jag kan ta kliv, och när man åker på 2 skitskador i början så finns det mer att ta på. Vad hände? Ja, första halka så klämde jag till menisken på insidan. Jeppe Karlsson drog en liten kroppsfint och Emil Holm gick åt andra hållet och knät gick åt andra hållet. Så det var... Den där jäkla Karlsson? Ja. Okej. Sen andra gången, det här är ju nästan komedi alltså. Jag halkar på en kona och så stukar jag foten. Nu är du ute. Ja, det är bara sådana grejer jag kan göra egentligen. Det är... Har du hållit tyst om det här tidigare? Ja, det har jag hållit tyst om. Det är mörka vingar. C'ero già anche assoluto anche Liverpool. Sì. Per me cosa preferisci? Cosa ti piace? Alltså jag mår bra där jag är. Gillar staden, gillar klubben, gillar laget. Så att nu är det bara att få det att klaffa på planen egentligen. Normale un macchiato. Gillar du maten med mig? Ja, otroligt alltså. Si, grazie. Perfekt. Ci diamo martedì allora? Nu är det bara att jobba på och så få ta chansen när den kommer. Det här är första gången vi spelar Champions League. Så att det är kul att få det förtroendet också. Man plockar in mig till en sån viktig säsong som det ändå är. Trasferta inglese prima della trasferta. Tanken är att jag ska vara här och spela och konkurrera om en plats.
Och det ser jag alla möjligheter till att göra också. Med tanke på mitt förra säsong vann en Europa League och vann ganska framgående tycker jag under den tiden. Även fast jag åkte på en liten gubbad där i slutet. Det också. Ja, helt sjukt alltså. På rätt plats, men ännu inte allt på plats. Emil Holm som spelare är ganska mycket både som sin klubb och vårt landslag. Lite sökande. Efter många andra skador så kom den efterlängtade chansen igen hos Jon Dahl Tomasson. Trots den där öppna kritiken i somras. Jag sa det med att jag ville spela mer, kom ändå från en bra tid i Atalanta som sagt. Men så tror jag också att hade jag gjort mål där mot Danmark som jag skulle ha gjort så... Det skulle du ha gjort. Jag satt på läktaren, jag fattar inte att du inte gjorde det. Det men det gör menar, inte du heller. Det är det med, så jag tror i grund och botten så tror jag var mer besviken på mig själv. För hade jag ett mål där så hade det varit guld och gröna skogar och ingen hade liksom tänkt på det. Och... Blev du straffad för det? Nej, det tror jag inte. Jag tror bara han tycker det är en bra grej också att spelarna är besvikna, för han har själv varit spelare också så han vet ändå hur det känns. Så länge man säger det med någon grund så det inte bara säger det för att säga, så tycker jag det aldrig har varit några problem att prata och sådär. Mm. Får man gnälla ut i media tycker du? Ja, det får man göra. Om vi nu kallar det gnäll. Jo, men det får man göra, men sen gäller det också på något sätt att försöka backa upp det. Man kan ju prata och sådär. Men som sagt, jag tycker också det var en ganska förstorad grej, vad jag tycker. Förbundskaptenen och hans uttagningar, spelarna och deras tid på planen, en följetong under Tomassons korta tid. Både Emil Holm, Hugo Larsson och Antonio Elanga har utmanat ledarskapet. Men den enda vägen tycks vara att rätta in sig i ledet. Ska man hålla allting internt? Jag tror 9 av 10 fall så är det bra att knyta näven och jobba på. För, ja, på rätt sätt vill jag skapa rubriker. Okay. Att jag är en bra spelare och han gör det bra och den biten. Och jag känner väl att där jag är i min karriär just nu så är det nog bättre att knyta näven och vara tyst. Sen om jag är 29 bast och jag spelar i Real Madrid, då har man ju också lite mer att säga om. Ja. Exempelvis. Det är kul att du pratar nu. Lite grann i alla fall. Ja. Nej, katastrof detta. Katastrof, Bologna. Vad händer om du kommer sent? Då blir det böter. 100 euro per minut kanske. Och så stannar du, ja. Bra lucka. Otrolig lucka. Så ja. För nu är det ju... Det är lugnt. Kameran stängs av så får man ha på sig lite tillbaka. Har du en egen så här stege? Ja, men det har jag ska jag vara där. Det har jag nog. Men den håller jag nog lite för mig själv tror jag. Men det finns utstakat vad jag ska vara. Eller så berättar du lite grann. Ja, är det rätt tillfälle då? Ja, det är rätt tillfälle. Nej, men jag tänker om kanske två somrar. Att skriva på från någon utav de större klubbarna i Italien. Eller ute i Europa. En dröm att spela här faktiskt. Jag var faktiskt redan 6 år när jag sa till min farmor att jag skulle spela i Rödlistor. Ibland får man nypa sig armen lite, om man ska vara ärlig. Så att det är ändå, man lever ändå sin barndomsdröm man hade. Det var kul att veta att de får runt i han lilla killen när man var 6 år där, men han hade stora drömmar och nu är ändå här. Den där lilla killen, ja han är 24 nu, men tänker bli ännu större. Det är tydligt att den där korta tiden med Atalanta gav mycket och att Europa League-titeln i våras gav smak på mer. Hur var det att vinna Europa League? Ja, det var en sjuk känsla. Det är ändå någonting man har drömt till att vinna de här Europatitlarna. Och få lyfta den bucklan i Dublin, det var en magisk känsla. Det här är varje dag alltså.
Men du skulle kunna märka. Välkomna. Kassaholm. Vad händer mellan fotbollspassen? Är det här händer? Det här händer. Men vad är det som händer? Det är det största högt man kan köra på typ. 7500 bilar. Har du räknat dem? Nej, inte räknat, men det är stort. Det är mest bara skön avkoppling. Och tänka på något annat och sitta med en lilla instruktionsbok här. Och inte sitta med telefon och sådär. Jag tycker det är ganska jävla. Ja, varför inte? Och planen nu då? Nej, planen nu är att bygga upp den nya jag köpte. Ja. Så den är ju så här stor när den är klar. Men det här tar vi sen då? Det här tar vi sen. Det är ett annat tillfälle. Trångt i Bologna. Då måste man väcka grannar för att parkera om bilen. Om det är Champions League. Och det? En stor bil. Det är inte mer Lego där i eller? Alltså det ligger nog bitar i min bil fortfarande. Jag har lite skepp om man säger så. Emil Holm väljer uppenbart egna vägar. Inte som de flesta andra fotbollsproffs där hemma mellan träningar och matcher till exempel. Väldigt bra ställe. Är du en kaffekille? Ja, efter träning så brukar jag komma hit och sätta mig och ta en kopp eller om jag tar lite en apelsinjuice eller koppla av lite. Han är spelaren som har upplevt den mörka sidan av fanskulturen. Men det var inte kul. Och det var mycket känslor och hela den biten. Så att, nej, det var inte alls kul. Men Emil Holm är också den på planen som verkligen vill ha hettan på läktarna. Utan fansen så är inte sport någonting. Det är, alltså, fotboll, handboll, basket. Alltså, det är ju fansen som på något sätt som är det roligt för oss också. Och deras passion. 9 gånger av 10 så tillför det bara. Sen det finns alltid grejer som man kan alltså förbättra och prata om. Men alltså, utan våra supportrar som kommer till Dalara varje helg när vi spelar så utan dem ser vi inte så mycket. Han är också den före detta Blåvitt-spelaren som tänker sig att göra IFK great again. Blåvita hjärtat, beskriv det. Nej, men det är stort. Det är väldigt stort. Jag brukar kolla så mycket matcher jag kan och som jag sa hemma i somras. Utan när jag kommer hem då ska vi vinna SM-guld. Så att det slutar inte spela fotboll till dess. Frågan kvarstår dock. Varför flyttar du från Göteborg så tidigt? Och plötsligt? Och till Danmark? Ja, till Danmark och Sönderjyska av alla ställen. Ja, men det var inte helt självklart för oss utifrån. Nej, och det var väl inte för mig heller egentligen. Men jag hade 11 månader kvar på mitt kontrakt och jag ville förlänga med Blåvitt. Men de ville inte förlänga med mig. Varför ville de inte ha det då? Det vet jag faktiskt inte. Och jag ligger inte sömnlös över nätterna nu heller egentligen. Nu när det har gått som det har gått. Och jag hyser inget agg mot Blåvitt för det är klubben i mitt hjärta. Och jag kommer alltid liksom älska klubben. Vad känner du då? Nej, det är klart det inte var ett lätt beslut att flytta från Blåvitt och till en liten håla i Danmark. Men ja, nu i efterhand så är det bästa jag har gjort. När jag kommer hem då ska vi vinna SM-guld. Så att det slutar inte spela fotboll till dess. När ska du hem? Ja, det är förhoppningsvis några år till eller kvar. Jag vill ändå sätta mig ett avtryck här ute i Europa och ha en lång och fin karriär här och sen komma hem i speldugligt skick och sätta mitt avtryck där. Tack för titeln. Buonasera. Buonasera.